Idag ska jag göra en förnyad version utav My MAC Lipstick Collection. För jag gjorde den kanske för ett år sedan, ett halvår sedan. Och ni kanske inte blir förvånade när jag säger att jag köpt fler. Så det är inte bara 9 stycken som jag hade förut, utan det är okej 14, så det är inte överdrivet stor skillnad. Men jag tänker att jag gör om, gör rätt. Förra gången hade jag inte swatches. Det ska vara den här gången, jag lovar. Så, det ska jag göra idag. Och nu har jag räddat upp alla läppstift här bredvid mig. Och för att det ska bli lättast, så tror jag att jag måste börja med det ljusaste. Så det första heter då MIF. Ser ut så här. Det är tänkt att göra typ som Tati gör. Att göra på armen, för den är lång och stor. Men i alla fall, det här är min ljusaste. Och den ser ut så här. Det regnar för övrigt jättemycket. Men ja, ni ser. Och så ser MIF ut. Som du förstår så är ju inte det här en färg som man använder ensam. I alla fall inte än jag. Så det här använde jag typ bara för att göra en slags ombreläpp. Så att det bara blir lite ljusare. Så det ser lite putigare ut. Nästa heter McKissel. Och det här var då en samarbete som hade med Mariah Carey. Så här ser McKissel ut. Också väldigt ljus. Och kanske heller inte använt så mycket ensam. Men den är faktiskt väldigt fin. Ja, jag brukar toppa den för att den är väldigt glansig. Den är inte liksom matt, utan jag lägger den på. Och nästa läppstift är faktiskt nytt för mig. Jag har inte testat den. Ser ni? Och den heter Japanese Maple. Och det är en cream sheen. Så den kommer nog inte... Okej, vi får se. Den kommer nog inte synas. Så som var starkt. Extremt lite syns den. Okej. Jag vet inte hur jag ska tolka det här faktiskt. Men jag antar då att det är bara någon slags lip chopper. Inget som syns jättemycket. Ett glans typ. Så ser då Japanese Maple ut. Och nästa, det är en favorit. Det är Viva Glam 2. Och den är lite mörkare i tonen, så vi smakar på den. Så det här är Viva Glam 2. Och som ni ser så är den här lite mer lila. Fortfarande väldigt liksom ljus, men den är lila och verkligen är så här all day natural. Och nästa läppstift, det är också en som är ganska ny. Den heter Honey Love. Den här är matt. Och den ser ut så här jämsides med de andra. Så den är väldigt lik Viva Glam 2. Men jag skulle säga att den är lite mer rosa. Och så ser Honey Love ut. Så, och nästa läppstift är Please Me. Och den här är lite mer rosa. Och den är matt. Ser väldigt så här barberosa. Och så ser Please Me ut. Alltså, det som är härligt med den här är att ens ögon ser så himla blå ut. But I like it. Men jag använder det så himla sällan just för att det är så rosa. Jag tyckte det var kul att köpa. Och nästa läppstift, det är Faux. Och det är i Finish in Satin. Den här tycker jag också är så här, går väl mot det mer liksom rosa hållet. Men ja, betyder mörkare än Please Me. Och den här använder jag typ aldrig. Och nästa läppstift är det som jag använder allra mest. Och det är Velvet Teddy. Och den är matt. Och den här använder jag liksom för att den är typ min läppfärg fast lite finare. Så jag använder den alltid som grund. Och så här ser Velvet Teddy ut. Som ni ser så går den här lite mot mörkare toner. Och det är det som är själva grejen med det här. Att jag börjar med ljusa, avsluta mörka. Så jag tycker liksom den funkar till allt. Nästa läppstift på tur. Vi har 6 stycken läppstift kvar. Nästa är då i Yash. Och så ganska ny.
väldigt extremt lik Velvet Teddy i serien nu. Men jag skulle säga att den här, jag trodde att den var brunare. Det är typ när man gör såna här videos man märker att jag har för många lika läppstifter. Så där var då Yash. Och som ni ser så tycker jag faktiskt att den är ganska olik ändå. För att den känns lite mer beige, mer nude. Så, och nästa läppstift är Taupe. Och det är skönt, nu börjar vi gå mot mörkare så att man märker att det kommer ta slut snart där. Använd det. Oh my god, jag vill inte se hur jag ser den. Oh my god. Den föll ner. Oh my god, oh my god. It's alive. Yes, it's alive. Oh my god. Det där var ju onödigt och dramatiskt, men oj, kolla. Det var det som hände. Vackert. Okay, vi tar en tops och bara tar bort kanten så att det inte är någon äcklig grad. Och nu är hela kameravställningen här extremt konstig. Hur hade jag det ens? Så, ja, och i och med att den här är väldigt mörk så måste jag ta en läpppenna och då tar jag Whirl. Och sen slänger vi på top. Nu ser jag extremt blek ut, eller hur? Men den här som vi såg var lite här gammelröd skulle jag säga. Alltså så här rödbrun. Jag måste bara liksom hitta ett sätt att använda den här för en annan lite där rödlig. Nästa heter Whirl. Och det här var den som gjorde typ så här, gjorde karriären känd. Nej, det var det som gjorde att märkläppsjättsikten blev så slutsålda ett tag. Den är ju lite mer lila än Taupe. Men jag tar ju just så Whirl igen här. Så här ser Whirl ut. Ja, lite mer lila än röd. Så som Taupe var. Så Whirl, ja, lite mer lila. Mitt nästa läppstift, det ser ut så här. Det är Viva Glam 3. Jag vet inte om jag har rätt nyans på läpppenna, men vi får se. Vad händer med min läppform? Alltså vad jobbigt det här är. Det här är då Viva Glam 3. Men mina läppar var mörkare och mörkare här under tiden. Inte lätt. Alltså verkligen inte lätt. Näst sista läppstiftet är Diva. Och det är typ som det jag hade innan fast mörkare och rödare. Jaha. Eller? Rödare kanske. Bra att man har koll. Och det här är Diva. Och märker ni inte också att jag blir blekare och blekare längre tid jag kommer i min golvgång? Men det är för att alla läppstift blir mörkare och de blir blekare. Jag förstår mig där. Ja. Så det här är Diva. Okej. Sista läppstiftet. Det är ett rött som heter Russian Red. Och det är verkligen rött. Så nu kör vi sista här. Och där har vi Russian Red. Och nu är vi klara. Mina läppar är helt förstörda nu kan man säga. Men ja, ni ska få titta på hela armen. Och ja, det står ju i beskrivningen vilken ordning de är. Så, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Och att vi ses nästa gång.